Oh!
Kom, för ni är så jävla schyssta mot oss. Ja. Hey! Klara också, klara, klara. Är vi inte klara? Pussar gärna Amro, tack. Ja, jag heter Klara och jag älskar Eko för ni har så himla snygga kläder på er. Ja! Pussar gärna namn på alla. Hon heter ju bara Klara, säger jag. Nej. Nej, just det. Av en kille, en redig kille. Ja, lite stilig. Vilket? Kom igen. Klara. Jag vill gärna se på. Han har stek mig nu. Kan du någon suga på henne lite kanske? Alla är till lite förfogande. Glenn ska massera, Glenn! Ska massera någon här. Idell, ja. Fan, massera. Du vill ha med tolv. Glenn! Härligt. Glenn, massera den. Gå till en gång. Är någon med till någon med tolv? Det går miste av någonting alltså. Jag vill också massera. Grymt! Det var en dubbelmassage! Hela två stycken! Kan du? Hey! Ja, det är så jävla gammal. Kör på rygg, på rygg, på rygg! Alltså, de har ju dratt upp frisyren. Janne, vilken är det? Ja, kör! Hej, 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 hej! Jag har inte sagt det så länge. Hej, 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 hej! Högre! Hej, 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 hej! Det är bra. Väske paus! Klara! Vi är på vinnan! Färdiga! Kom igen, kom igen! Kom igen, vinnare! Bra jobbat, killa! Bra jobbat! Här står du vinnare. Jag får ett dollar till. Och veta vad som man ska göra. Jag har ju inte ens något internetproblem. Och inte finns det någon tjej som man kan höra. På mina små betydliga problem. Jag står och tittar ut över Nisse där jag går. Där trior och två år redan gått i flera år. Men Viktor och Fredrik, de hjälper ju mig. Även om jag är ful eller gay. Under våra hjältar, Fredrik och Viktor. Under våra hjältar, Fredrik och Viktor. Tack så mycket.
Ett, två, tre. En gång till! En gång till! Alla vi som älskar bonde, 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 alla vi som
Kom igen då, Kör! Det är en inne! Vi ligger snart på en minut, det är lite seger. Kom igen nu, kom igen nu! Kom igen nu! Fan vad snygg det är! Kom igen nu då! Vi har redan kört en gång. Och han har ingen. Hej! Vad var det där? Nej. Idag får se på snälla saker om man har fått. Ja. Det är väldigt klart. Ja, det var det. Ja, vi kan gå. Det ser väldigt snyggt ut. Tack. Nej, så åtta ställer sig upp. Hittar ni mer? Ge nu! Fan! Det är lugnt alltså om ni... Jag har brått in i gräset. Här har vi 26! Det är bra! Det här är under all kritik! Men jag får ta på det på mig. Lägg tillbaka dem försiktigt där. Okej. En till ordentligt. Det är bra! Det är bra! Det är bra! Hur känns det för det här? Det är två. Ja, det är bra jobbat, det är bra! Vi kan ni! Jag tog på er! Nej, Erik, du räknar inte. Det är fin teknik! Bra! Nej, ni tre! Passage! Så nollorna är lustiga att se. Här är det och mig gör.
nu. Alla vi som älskar Carro, klappa nu. Alla vi som älskar Carro, alla vi som älskar Carro, alla vi som älskar Carro, klappa nu. Annika! Alla vi som älskar Annika, klappa nu. Och vi älskar er! Vi älskar er! Och ni är så sköna! Och ni är så sköna! Och era skönhet, era skönhet är så stor! Och era skönhet är så stor! Och ni är så snygga! Och ni är så snygga! Och ni äger allt! Och ni äger allt! Vi älskar Eko och Camilla. Vi älskar Eko och
Alla vi som älskar ek och klappa nu. Det är bra. Hey!
Du kan lägga i baket också. På dig! Ställ på tre! Ställ er upp! Vända ryggen! Ni vänder av ryggen! Det är bra. En pyramid och så göra nischet. Det gjorde vi. Det är så stor för er.
Ner med han då! Ner med han! På han! På han! På han! På han! Nollan! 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 Måste man penna? Vem till här då! Ja, det är priser också. Börja med trean. Alla jobbar bra. Trean. Vad får trean? Får ingen pris. De får ingenting. De är bättre än äran. Men de är bättre än fyran, femman och sexan. Precis. Grejen är att tvåan, de får en fin liten repstege. Signerad av VK. Ja, det är jättebra. Ja, shit alltså, verkligen. Jävlar. Och grejen är att ettan, de som har vunnit året Tingspark, de får ett vandringspris. Som är ett par gångstavar. Jävlar, hur går det på EK? Hur går det? Vadå? Jag säger en sak. Ja, det är äggen också. Det är någon som heter Iggy, jag sannar sig. Okej. Okay. Alltså, de som vann årets inspark 2000.